Glass Lover. Lyssna. Okej allihopa, nu ska ni få höra. En finsk liten farbror har något att framföra. Det är en liten saga om en tid för länge sedan, när glassarna bara kostar några spänn. Mynt och sedlar för att handla i butiken. Nokia och Gameboy var senaste tekniken. Vi som minns det, vi minns så väl. Stranden var oändlig och värmen rejäl. Så höj nu era röster, står det eka mellan husen. För nu ska vi tillbaka